Hej och välkommen till Läsarkanalen, det är Simon här och med mig har jag The Zero Intro Guy. Och vi är tillbaks. Va? Yes. Vi är tillbaks med ett nytt avsnitt av Don't Starve. Yay. Vi fann i tidigare episod att det här var en otrolig resurs. Vad är min hammare? Där. Det här är en otrolig resurs. Så vi tänkte farma lite sånt där. Och andra saker självklart. Typ som tumbleweeds. Tumbleweeds. Och en fjäril. Vad är det man minar det med? Hammare. Jag har ingen hammare. Nej, du kan nog inte göra den heller för du behöver en science machine för det. Nej, jag kan. Ja, då så. En tumbleweed. Så, hammare. Ge mig dig en hammare. Jag fick en, okej. Så nu är målet bara, nej, du får inte springa för bara långt bort från mig. Vart är det då? Hej. Där är det. Vi kollar mappen. Ja, vi kan fortsätta hitåt. Vulture. Ja. En gam. Ja, nej, det tar de slut. Har vi, där har vi ben, yes. Där har vi ben. Ben är nice. Vad är det man kan göra av dem då? Bucket of poop. Ja, just det. Bucket of poop. Bucket of poop. Bucket of poop. Bucket of poop. Wow, wow. Nu tar det slut här uppe. Nej, det fortsätter, okej. Okay. Är du med mig? Ja, oh, barely. Barely. No. Jag hörde något skumt. Vad hörde du för något? Jag vet inte. Något skumt. Något skumt. Tumbleweed. Tumbleweed. Så. Hittar du ben? Ja. Nice. Vi är på benjakt. Det har jag sagt. Ja, det har jag. Vad är du? Ja, du är långt borta. No. Nej, jag är inte jättelångt borta. Jag är här. Och här var en massa tumbleweeds. Nej, försvinn inte. Nej, det gör jag inte. Inte du. Ja. Tumbleweedsen. Jag har hittat två stycken rubber. Vad är det där för någonting? Jag hittar ben. Med ben! Och vi borde ju upp eld. Vad är det någonstans? Jag vet inte vad det är. Oh shit. You know what? Jag är upp en eld. Jag? Ja. Nej, men jag kommer till dig. Men vet du vad det är någonstans? Ja. Okej, okay, då så. Ja, oh, hej. Här. Tjena, tjena. Där. Jag hittade någonting. Dark petals. Ja, det vet jag inte vad det är. Men... ingen mat för idag heller. Säger du medan jag äter? Ja. Ingen mat för dagen. Jag glömde starta timer. Ja. Min mobil har bara 5 batteri. Oh, 5% kvar, så den kommer dö snart i alla fall. Jag tror att en dag är 8 minuter. Coolt. Jag vet inte, jag tror inte det. Jag glömde det, så jag vet inte. Green, det känns inte som det är 8 minuter. Nej. Det känns som det är mycket, mycket, mycket snabbare. Ja. Ja, oh, hej. Alla har en egen, ett egen instrument. Ja. Jag vet inte vad du är för instrument, men... jag tror det är typ en bas. Kanske. Eller en elgitarr. Jo. Okej, lugn nu. Ja, det blir det. Sluta! Älskar hur du låter. Åh, oh, nej. Nej, fuck off. Åh, den är så creepy. Åh, oh, god, en till. Åh, bort med den. Håll koll på den andra. Jag tog bort den andra. Jaha. Ja. Men de kommer väl tillbaka? Nej, jag tog bort dem. Om man går tillräckligt långt ut i mörkret så försvinner de. Jaha, okej. Okay. Yes. Coolt, som en läskig då. Vad är vi? Hammarjakt! Yay! You know what? Aj. De där är faktiskt bra. Ja. Fast det skadar ganska mycket faktiskt. Ja, det gör det. Jag behöver mat. Sådär, nu fortsätter vi. Jag går uppåt igen. Ja. Jaha. Okej, okay, jag följer med då. För det finns mer uppåt. Jag såg inte det här stället. Ah. Där är en sån där lava pit. Är det, va? Nej.
Jo, här. Magma. Åh nej, då är vi här igen med stora flugan. Åh nej. Och alla hundar. Ja, jag hör den. Hör du den? Tror jag. Här finns ben här. Oj, jag vet. Det här vet jag. Och här finns jättemycket ben. Nice. Och jag ser hunden. Spring, spring. Jag måste ha den där. Och en till behöver jag. Jag fick foliage. Jaha, ja. Jag ser det. Hunden är där till vänster. Ta bara så mycket ben du kan så sticker vi. Ja. Jag ska inte ha en jävla handtut. Okej, nu går vi. Nu går vi. Nu kommer hunden. Ja, nu går vi. And we're off. Åh, jag en svensk spring mot oss. Kom. Sitter du där? Ja, det är 200. 300. Äter du? Ja, är de efter oss? Ja. Åh, nej. Jag vet inte om de är fortfarande. Men de var det i alla fall. Ja. Vi går till det gröna för att hitta mat, tycker jag. Okej. Där har vi seeds. Yay, oh god. Jag vet. Där ligger en människa. Yep. Crispy skeleton. Vad läskigt. Vänta, vad är vi? Vad är nu? Oh, vi borde inte gå dit. Nej. Vi borde gå hem. Yes. That's the plan. Yeah. Oh shit, där var en hon. Åh, vad snabb den är. Jaha. Yes. Hey. Hur många ben, bone shards har du? Jag har 6 stycken. Ja, bra. Bone shards. En till vore nice, för då kan vi göra ett jämnt antal. Åh, tumbleweed. Okej, skit. Ja, du fick den. Coolt. Det är så kul när man flyger efter dem sådär. Ja. Behöver vi en till? Ja, egentligen, fast det är inte det viktigaste i världen. Nej, okej. Okay. Men det hade ju varit nice hit. Också. Yes, det hade det. Tumbleweed! Vad heter jag nu då? Blueprint? Där, så. 7. Bugnet blueprint. Trevligt. Nice, nice, bra, bra. Jag har 7 nu. Ja, vad bra. Då är det nice. Ja. Yeah. Oh, shit. Den är för snabb. Ja, en till blueprint. What? Gud, vad många du hittar. Ja. Jag har inte hittat någon blueprint. Papyrus blueprint. Åh, ett rep. Jag har för mycket saker med tiden. Tar det nu, ska vi hem, tycker jag. Okej. Okay. Tumbleweed är ganska bra. Oh. Mm. Hmm. Behöver vi houndstooth? Ja, i framtiden kommer vi behöva det. Men oh shit, sån mål. Jag bara, what? Kan jag kasta dem? Ja. Så, bra. Bone shards lägger jag i min backpack. Nice. Ja, oh, just det här stället. Och det är myggor på natten, akta dig. Oh god. Åh, oh, jäklar vad den skadade. Ja. Jesus. Okej, jag tror vi är crossar den här på en gång. Där är vägen, okej. Okay. Let's go. Akta myggan. Kul den lät. Ja. Så måste jag äta. Jag droppar den där. Sitt. Kan testa gå in här. Se om vi hittar någonting kul. Det är snart natt. Ja, jag vet. Ja, det liksom, ja, det är samma. Spindlar. Så ja. Varför bränner du upp skogen? För att vi får köra koll. Vi kan komma hit sen och hämta det. Mm. För ja, nu brinner det, så vi kan ju inte göra någonting med det nu. Nej. En fin, fin väg. Var är vi? Ja, oh, på den där. Men nu är vi här. Vi är bara över. Alltså min mat, jag behöver mat. Hur mycket har du? 38. Oj, okej. Okay. Men nu har vi poops, bucket och poops, så vi kan fixa mat. Ja, nice. Ja, nu ska vi inte hitta, nu ska vi hitta oss, men
Just det. Det var hit, det den vi kom in hit i, va? Med maskhålet. Mm. Åh, här är en väg. Åh, ta upp allt pop. Yes. Det kommer, det finns en säsong. Eller det finns, det är ju här ett år. Ja. Det blir vinter, sommar och höst och sånt där. Mm. På typ sommaren då tror jag de där blir väldigt aggressiva, så att Oj då. Vi får hålla oss undan. Okej. Okay. Yes. Läskigt. Ja. Där, ja. Oh shit, i natt. Jag måste ha den där. Oh. Och en till. Oh. Run for your life. Så. Oh, sådär. Bra. Ja, det var en väl utförd exkursion. Ja. Yeah. Vi fick... Okej, okay, jag fick ganska mycket seeds och så fick jag de här bone. Ja, seeds är rejält. Men det är fint det. Vad kan jag göra med bone chargen? Du kan göra med mig. Okej. Okay. Där, drop. Tackar. Finns det några tools eller något jag kan göra? En spade. Så. Pitchfork, nej. Det där gav inte så mycket. Food. Ja. Basic form. Forms, inte basic form, det är bara shit. Vi ska ha improved form. Ja. Okej. Det gav inget så mycket där. Sten, ja det har jag ju. Åh gud, vad är det här för ögon? Vadå? Jag såg inga ögon. Ja, jag hallucinerar väl? Jag tror det. Okej, okay, jag måste äta. Jag gör det. Cook. Oj, plant. Cook. Plant. Och kommer. Så. Det där ja. Nu World har vi mer farm, vad sa du? World Day 16. Va? Okej. Okay. Jaha, ja. Det här 16. Va? Okej. Okay. Yes. Ah, whatever. Det här, ja. Nu ska vi hjälpa pop till dem här. Pop. Åh nej. Jag ska göra en bucket of pop, inte vanlig sån där pop. Bucket of pop. Så där, ja. Du, nej, vad gjorde du? ge mig popen istället. Akta. Tack, så där. Nu kan vi göra lite mer pop. Bucket of poop. Nice. Ska plantera med bärbuskar. Det här är nice. Ja. Nu börjar det gå framåt här. Ja. Förhoppningsvis. Ja. Ja, jag kan shave. Bra. Ja, men där dog min mobil, så nu vet jag inte. Jaha. Tid är kvar. Jag vet att vi var ungefär på typ, ja, runt 12 minuter kanske. Okej. Okay. Hör för mig? Det kommer folket kunna se och säkert typ upp mot 45 minuter. Ja. Nej, det är nog inte, men jag vet inte. Jag kan inte se. What the fuck? Men sluta slå. Varför slog den? Drakfrukt.
Nu ska jag göra papyrus, guys. Yay, papyrus. 2, 3. Vi kan göra en fågelbur. Vi vill ha en fågelbur, för den kommer... Där ja, perfekt. Yay. Du vill fånga en fågel, ut med din trap. Jag har ingen trap. Bygg en trap. Vänta lite. Det är du som har silke. Jag håller på och tar alla bär. Okej, okay, nice. Och morötter och sånt. Mm, bra. Vi gör så här. You know what? Jag tror det där är lite... Cook. Så. Nice. Maten strövar in. Gud vad mycket mat det finns här uppe. Ja. Kan man äta svampar? Du kan tillaga dem i kok... Kitteln jag har. Mm. Men du måste blanda... Du får inte vara mer än 50% svamp. Mm. Okej. Okay. Ja. That's the rule. Jag struntar i att ta svampen. Nej, vi behöver svampen. Nej. Jo. Jag försvann. Jaha. Nej, där. Examen red mushroom. Jag kan inte ta den. Ja. Fanns det någon mer mat här nu? Maybe. Jag får med att jag såg kanske någon mer. Vad behöver den där då? Aha, ja. Ah, ja. Whatever. Där har vi min äggplanta. Yt. Yes, den var bra, den var fin. Vi fixar lite mer sånt här. Det var fina grejer. Kom ner och gör en trap, please. Ja, jag kommer. Jag samlar bajs. Ah, nice. Vi behöver det. Suspicion dirt pile. Ja, den, vi har inte tid med det riktigt. Nej. Så att jag ser. Nice. Nu kommer jag. Åh, jag menar. Tack. Och gör survival. Ja. Bird trap. Så. Ut med en field and trap. Sätter den här. Ah, hitta. Ska jag sätta en seed i den? Ja, gör det. Oj, nej. Nej. Oh, come nej. On. Do it. Så, bait. Nice. Så. Mm. Till bucket och poop. Bucket och poop. Ja, oh, det vill fånga. Jag tar upp den där, för det är jag som behöver den. Tej. Ja. Så. Jag lägger ut en trap igen. Så, nu har vi en fågel i den här buren. Nice. Vad kan man göra med den då? Vi kan ge den saker så får vi frön eller annat. Vi kan göra en ruttet kött så får vi ägg, tror jag. Och så kan vi få mer så. Jag tänker ge den drakfrukten så vi får seeds, förhoppningsvis. Ja. Nice. Ja, där. En drakfruktsid, ja, ja. Så. Jaha. Jag måste börja kutta träd också. Ja, det lär vi. Ska försöka få mer än ett seed från den här så vi går profit. Finns det någonting vi kan göra med spider eggs? Oh shit, slå inte den. Spider eggs, ja det kan vi. Kan du ta dem eller? Nej. Okay, det är dina, du måste ha dem. Varför? Sånt är livet. Där. Vad var det jag tänkte, just det, hammaren kan jag inte ha det där inventoriet. Jag måste flytta på den här så inte den börjar brinna. Mm. Och den där också. Så. Sweet. Det här, det börjar bli bra nu. Nu börjar vi komma i fas. Det sa jag i förra episoden också, men oh well. Ja, min hunger är 151. Nice, min är 130 ungefär. Nice. Så det börjar bli fint. Ja. Vad kul. Va? Jag ser ögon i skuggan. Nej, jag gör inte det.
Men jag tror det är avsett episoden här. Ja, jag tror det. Ja. Även om det kanske är lite kort. Ja, det får bli som det blir. Ja. Men det är säkert 73 minuter. Ja, det är det säkert. Ja, ni får ju som vanligt då gilla och kommentera vad ni tycker, såklart. Sen jag var Simon och med mig har jag haft The Studio Interguy och vi syns i nästa episod. Hej då.